Jag har spelat en del tennis i mina dagar och det har gått ganska bra. Och mycket i mina framgångar beror på att jag har varit väldigt noggrann i mina förberedelser och har tränat väldigt hårt. På den här sidan tänker jag visa er lite av mina tips på träning och lite teknik. Välkommen!